Okej, på era platser. Klara, färdiga, dra! Kom igen, riddare! Kom igen, riddare! Kom igen! Dra, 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 dra! Kom igen, Diana, dra! Kom igen då! Oh! Bara kött. Vill du ta någon dressing heller? Dressing! Missa! Ja. Vad har du i din där, mamma? Jag vill ha dress. Sätt dig ner. Med alltså jag vet det då. Och de blir stel i ryggen. Ja, och dessutom det finns såna här man ligger på ett bord. Det är någon som är så här. Vill du ha dressing? Dra skuppen ut. Någon sån här kallgris måste jag slås. Ja, just det. Och så har vi några som är 7 här, va? För alla har inte fyllt den kanske. Ni går i andra klass, va? Ja. Fantastiskt. Hörrni, idag är inte Enstavägen 19 längre ett vanligt hus, eller hur? Nej, då är det en riddarborg. Det har förvandlats till en riddarborg. Och jag har blivit inbjuden av Anneli för att komma och hälsa på er. Det är inte så här att jag bor ju inte varken i Sverige eller nära er. Utan jag bor i England. Och där har vi en borg i Rochester. Och där har alla riddare, för ni vet det finns inte så många riddare kvar här idag. Det var ju väldigt vanligt med riddare på 1200-1300-talet. Men idag finns det inte så många riddare kvar. Och jag är faktiskt den enda svensken i Rochesterborgen.